Det enda viktiga är inte resultatet. När det går dåligt, till exempel man förlorar en fotbollsmatch, så gäller det att fundera över vad man kan, inte vad man inte kunde. Det finns en risk att man blir felsökare och då tappar man energi. En bra fotbollsspelare kan ju faktiskt ha en dålig dag. Då vänder man på det istället och funderar, vad var det vi faktiskt gjorde bra? Och att man letar upp de situationerna, man pratar om dem och försöker göra mer utav just den situationen. Så går man till nästa fotbollsmatch och så har man vänt om den här negativa känslan i skallen och upp i förnuftet och så prövar man att göra det man är bra på.